Ansvaret lägger du på den rutinerade 40-åringen som efter 15 år i Rospiggarna tog klivet över till Piraterna. Nu kör han för att greja seger i seriefinalen med den röda hjälmen Greg Hancock. Oh, vilken start av Hancock! Ja, och Holta är med där ute. Och så kommer Holta på innen. Försöker han pressa sig förbi? Ja, det gör han väl också? Ja, han gör det. Han lyckas gå förbi där. Och då ligger just nu. Och då tappar. Då tappar Dobrucki. Ja, nu får han se upp här, Greg. För du Andreas är riktigt het här. Så kan det bli. Då, som det är nu, då är det oavgjort här. Då är det oavgjort i seriefinalen. Där tappade Dobrucki. Han fick en liten kast på hojen. Direkt så blev han om. Förbikörd av Jonsson. Jonsson kämpar på stenhårt där bakom och försöker få det i där, men det är... Hancock. Kan Hancock komma tillbaka på Holta? Holta är ju den säkraste poängföraren den här säsongen i elitserien. Håller han undan då för Hancock? Ja, det är svårt att stoppa Holta det här läget här nu. Det är... Och Jonsson försöker där inne, men det går inte. Och det blir seger för Holta, Hancock, Jonsson och Dobrucki. Och då blir det oavgjort. 4-2 i hitet till Dackarna. Och det blir helt oavgjort i den här oerhört heta, känslosamma serien.